Shalom, godingar! Gött att se er! Eller ja, jag ser ju inte er, men ni ser ju mig. Jag sitter här i mitt rum och det är måndag kväll. Och idag har varit en spännande dag. Höjdpunkten idag har väl varit... ja, det har varit många höjdpunkter idag. Men det som är klassiskt med måndag är ju att det är fantastisk lunch. Varm lunch. Tillsammans med hela kyrkteamet och vi studenter då. Men i vilket fall som helst, vad vi har gjort idag, ja vad har vi gjort? Vi har haft som vanligt frukost och 8 o'clock, sen så hade vi en lektion med Pastor Colin. By the way, denna veckans tema är anointing, alltså smörjelse, vad smörjelse är. Så det kommer vi komma fram till mot slutet av den här veckan. Så det är spännande. Det handlar verkligen mycket om den helige ande, att bli fylld med smörjelse, att bli fylld med den helige ande. Och därav kan man göra fantastiska ting, mirakel och grejer som är övernaturliga, för att det är den helige ande som verkar genom en. Men så vi hade Pastor Colin efter det i en lektion om Nya Testamentet i Gamla Testamentet. Egentligen går igenom de olika storiesen i Gamla Testamentet. Och idag så gick vi igenom Gideon. Att han var ingenting i sina egna ögon eller andras ögon. Men han blev någonting stort eftersom Gud kallade honom. Gud smorde honom. Gud förvandlade honom till att bli en stridsman. En mäktig hjälte för Guds rike och för Israel. Och vad som hände med honom och vikten av att inte gå tillbaka under slaveriet, gå tillbaka genom att dyrka avgudar utan fortsätta följa Gud. Så på det sättet så ska ju vi också följa Gud och inte dyrka det skapade, dyrka grejer, spendera för mycket tid med grejer som suger upp vår, vad ska man säga, suger upp vår... ja, vår tid, vår energi, våra pengar, allt som vi är och har, vår tankeverksamhet, utan att vi istället ska fokusera det på Jesus Kristus. Att vår tankeverksamhet får cirkulera kring honom, kring att tjäna honom, att våra pengar får fokusera på att ja, men kastas in i mission och olika ting som Gud välsignar, och att vår tid får spenderas tillsammans med honom. Våra konversationer får vara, får handla om honom och inte om så mycket andra ting som vi kan så lätt komma in i. I alla fall så hade vi lektion om Gideon med Pastor Colin. Efter det så hade vi en studietid där vi studerade smörjelse då. Och efter det var det teamlunch och vittnesbörd då innan lunchen. Och det var många intressanta vittnesbörd. En student vars mamma hade blivit helad. Och hon hade också blivit helad hon hade så här kontinuerlig huvudvärk, men det hade blivit brutet så hon inte haft någon huvudvärk sedan dess. Så det var härligt. Det var någon som hade blivit frälst förra veckan. Och det var en ganska häftig story. Men jag har inte tid att berätta om det nu. Och det är ganska personligt så jag ska inte liksom berätta det så öppet. Och det är inte jag som har varit med om det heller. Så. Men i övermorgon så går vi ut på mission. Och då kanske vi får se människor frälsta. Så då kommer jag berätta om det. Så att efter det så hade vi egentligen... Ja, ganska direkt. Jag hade kitchen duty idag. Så jag hjälpte till i köket. Och efter det direkt så... alltså lunchen. Så hade vi lovsångsövning i typ 2 timmar. Där vi övade lite låtar som vi kommer köra på torget. Vilket var nice. Fick öva och sjunga lite. Alltid nyttigt och bra. Sen då så... Efter det så chillade vi i loungen en stund. Jag käkade kvällsmat en stund senare och sen har jag studerat reformationen sedan dess. Jag läser en bok som heter Guds generaler, eller God's Generals, av Pastor Robert Liarden. En väldigt bra bok som handlar om reformatorer genom historien, och i mitten av den då så handlar det om Martin Luther. Spännande gubbe, Martin Luther, verkligen. Och genom honom så... kyrkan och församlingen alltid förvandlad, och teologin som vi har idag bygger mycket på den teologi som Luther fick tag i, eftersom den bibliska, alltså
Han fick tag i Bibeln, det var scripture alone, alltså skriften alena, Guds ord, endast Guds ord. Och från Guds ord får vi vår teologi. För boken som vi, ja nu har jag den precis under här, men Bibeln är perfekt teologi. Så om du får ihop hela Bibeln så har du perfekt teologi. Så om du vill ha en perfekt teologibok, läs Bibeln. Den kommer du långt med. Så att det är så långt vi har kommit idag. Jag uppmuntrar dig, läs Bibeln, umgås med Jesus Kristus. Så ses vi i nästa vlogg. Shalom!